det här med påverkan och smitta och kanal 3 och allt det här, det finns ju med i själavårdsprocessen som en oundviklighet. Och då är det så här också att många gånger så när man sitter i ett samtal med en främmande människa så kan man börja att känna inom sig vad det egentligen handlar om. Och det handlar alltså inte bara om att den helige ande ger kunskapens ord, utan man kan känna på sig saker. Och därigenom, alltså genom ett direkt samvetande med människan man har framför sig, också börja ana sig till vad det är som binder eller plågar en människa. Ibland är det så här att man sitter i ett samtal med en person och så blir man så trött. Man blir så vansinnigt trött så man vet inte vad man ska ta vägen. En halvtimme tidigare så var man pigg och glad. Men nu är man så trött så man känner sig bara som att hjälp måtte jag inte somna. Och det är inte så att samtalet på något sätt är ointressant. Man kanske rör vid viktiga och väsentliga saker och man sitter och verkligen önskar av hela sitt hjärta att man kunde vara lite piggare, för att man känner att nu håller vi på att närma oss pudelns kärna. Och så blir man så trött så man det är riktigt snurrar för en, och man bara sitter och spänner sig för att hjälp måtte jag inte gäspa. Vad är det som händer? Jo, det är så här att den person man då har framför sig är en människa som är mycket bunden i resignation. Det är en människa som har varit med om mycket förkastelse och många besvikelser. Han ser inte så besviken eller förkastad ut. Men det finns något så vagt och obestämt kanske. Och i själva verket har han löst smärtan i sin förkastelse genom att ge upp. Han har resignerat. Det går inte det här, det är ingen idé, det är inget att kämpa för. Och det du känner i din trötthet när du nästan tittar i kors och känner dig mer eller mindre blåst och förlamad, det är en återspegling av att han känner sig blåst och förlamad. När du nu närmar dig den förkastelse som resignationen skyddar honom från att känna. Då blommar resignationen upp hos honom och du blir smittad. Ibland kan man känna inför en person som kanske mycket behärskas av lusta att ens tankar dras iväg åt det sexuella hållet, fast man inte är van vid att de gör det annars. Ni har väl hört den där gamla historien om psykiatern som ställer fram en tändsticksask och frågar patient: vad tänker du på? Jag tänker på fruntimmer, säger han. Ta han suddgummit: vad tänker du på nu? Jag tänker på fruntimmer. Hur kan du tänka på fruntimmer? Jag tänker alltid på fruntimmer. Ja. Men jag menar, om man normalt inte gör det och så upplever man plötsligt att ens tankeliv bara dras iväg i den riktningen, då är det någonting att ta vara på. Och då börjar jag leda in samtalet åt det hållet för att liksom provborra lite i marken där och se om det inte ligger någon tunna. Ja, både av förkastelse och kanske otukt eller någon förvriden sexualitet av något slag. Detta med smitta kan man ibland också få se i en lite egendomlig tappning som kan vara bra att känna till. Det är ju dessvärre inte ovanligt att kvinnor i ett äktenskap blir sexuellt förnedrade. Du jobbar inte länge som själavårdare för du möter sådana kvinnor. Och de har kanske då levt ihop med en man med en överdriven och förvriden sexualitet. Och man har som själavårdare och medmänniska inte ett dugg svårt att förstå att en kvinna kanske efter många år av sexuell terror drabbas av sexualskräck. Det är inte svårt att förstå. Men det kvinnan själv tycker är så egendomligt, för det händer ibland, det är att hon samtidigt blir smittad.
att en sådan kvinna kan uppleva en vämjelse, en avsmak, en ångest och en skräck inför det sexuella och samtidigt en tjusning. Hon har blivit förkastad och förnedrad och ur det spirar skräcken. Men hon har också levt ihop med en som levde för det sexuella och blivit smittad. Och det tycker hon själv är så både skamligt och motsägelsefullt och egendomligt och konstigt. För hon hade varken det ena eller det andra när hon gifte sig. Och att leda in samtalet så att man kan få vederbörande att berätta om sexualskräcken, det är inte svårt. Men att sen, när man har fått bedja över den och få börja se henne liksom kunna lämna det bakom sig. Att sen gå vidare också och tala om den här förvridna tjusningen. Hon har blivit smittad. Det är svårare. Och en sån kvinna kan bli ganska överraskad när man tar upp det ämnet. Men också väldigt tacksam över att det fanns någon som förstod. Och kan förklara det här. Och tacksam över att också kunna få lämna det. Och det kan vara viktigt att veta att det är så här det fungerar. Många gånger. Vi ska titta lite grann i Romarbrevet 14. Vi läser från början där. Om någon är svag i tron så upptag honom dock vänligt utan att döma över andras betänkligheter. Den ena har tro till att äta vad som helst under det att den som är svag allenast äter vad som växer på jorden. Den som är svag i tron äter kol, som det stod i Karl XII:s översättning. Och vi åt ju kolpudding häromdagen. Ja, just det. Är detta en pik åt vegetarianer, man tror, eller vad är detta för någonting? Egentligen. Nej, det är det inte. Utan det här handlar om något mycket viktigare än så. Det har lite grann att göra med den kulturhistoriska bakgrund som rådde när Paulus skrev Romarbrevet. För på den tiden fanns det inga slakterier och inga korvkiosker eller sånt, utan animalisk föda hade med stor säkerhet slaktats vid någon gudstjänst i något tempel någonstans. Det var det normala sättet att ta död på kreatur. Sen kunde man naturligtvis inte bränna upp allt köttet i offer, på offeraltaren, och man kunde inte sitta i templet och äta allting heller, utan så att säga, det som blev över, det sålde man ut på stan. I princip. Åtminstone var risken väldigt stor om man köpte kött som man inte visste var det kom ifrån, att det hade gått vägen via något tempel någonstans. Någon Zeus eller någon Diana eller någonting sånt. Och vad som nu åsyftas här, det är detta att det var för den tidens hedna kristna en stor knäckfråga. Fick man lov att äta det där köttet eller inte? Det var väl kanske den tidens kvinnoprästdebatt, vad vet jag. Och Paulus, han intar nu en mycket intressant hållning i denna fråga. Och därför ska vi denna timme läsa om avgudaoffers kött. Inte därför att köttet är intressant, utan därför att det är en sån intressant belysning till hur det är tänkt att vi ska leva som kristna. Med vårt rengjorda samvete. Det som nu är knutet till Gud. Därför att när vi lever med ett gott samvete, alltså ett samvete som är riktat mot Gud som en stor parabolantenn, som fångar in Guds signaler och liksom är beskyddat så att det silar bort annan påverkan. Guds inspiration. Nå, då flödar Guds inspiration. Hans nåd flödar in i mig. Genom mitt Guds tillvända och rengjorda samvete. Och när tron, när nåden landar i mig, så uppväcks tro. Tro är inte resultatet av självindoktrinering och innantilläsning, utan är det som sker i mig när Guds nåd påverkar mig. För tron är Guds gåva och inte Guds krav. Nu talar Paulus om den som är svag i tron. Vad betyder det?
Är det en som har misslyckats med uppgiften att bygga upp en tro? Nej, inte alls. Utan det är en person som ännu är ovan, oövad i att ta in Guds våglängd. Där graden av Guds påverkan ännu är svag. Om du håller ett finger i Romarbrevet 14 och bläddrar till Första Korinthierbrevet 8 och 12, så kan vi bara där för ett ögonblick spana in ett uttryck i sammanhanget. Om ni på sådant sätt syndar mot bröderna och sårar deras svaga samveten, då syndar ni mot Kristus själv. Deras svaga samveten. Ett svagt eller ett osäkert samvete. Paulus räknar alltså med att när vi så att säga lämnar oss åt Kristus, så är det en, om ni nu förstår mig rätt, en inskolningsperiod. Att börja att samveta med en som är god, när hela livet tidigare har varit ett samvetande under ondskans förtecken på olika sätt i denna världen och med försten över luftens härsmakt. Allt detta i denna värld som styr, påverkar och regerar oss med frestelser eller anklagelser. Det är ju det vårt samvete då är vant vid. Och så ska plötsligt samvetet omskolas till att styras av nåd. En väldig process. En väldig process. Det är som att man har hört rockmusik i hela sitt liv och plötsligt ska börja njuta av stråkkvartetter. Va? Det gör man inte på en eftermiddag. Om vi då går tillbaka till Romarbrevet 14, så förstår vi nu den första satsen här, om någon är svag i tron. Det har alltså inte med ynklighet att göra, och inte med försumlighet och aha, din tro räcker inte. Utan vad det betyder här, det är att den som nyss har blivit kristen är ännu inte mogen till att regeras av Guds nådesflöde. Och han kan då vara ganska osäker på vad som är rätt och vad som är Guds vilja. Han kanske inte vågar tro att Gud är så god som han är, vilket ju är ett vanligt tillstånd. Utan man återfaller i tänkesättet att det är nog bäst att vara försiktig, för att Gud, han blir nog lätt arg på mig, och jag är nog inte riktigt hans barn i alla fall, och det är kanske bäst att leva på vatten och bröd. För poängen med det här köttet är att det är tillåtet att äta. Men Paulus vill inte att människor ska äta köttet bara därför att de har läst i en bok att de ska äta det. Utan han ville att de ska äta det därför att Gud har lagt ner det som en tillåtelse i deras samvete. För då först äter man i trygghet. Då först är det ett med en själv på något sätt. Då gör man det i medvetandet om Guds nåd. I det upplevda, det faktiska, det verkliga medvetandet om Guds nåd. Utan tro är ju detta att känna Gud. Jag vet vem Gud är. Och därför vågar jag faktiskt låta mig styras av hans nåd. För det ligger mycket av vågan i det här. Och när vi läser nu om de här människorna som liksom inte vågar äta köttet, så handlar det om att de vågar inte lita på att Gud är så god. Det finns någonting inom dem, de har fruktan fortfarande. Ett ofritt samvete. Och det handlar nu inte om att liksom pumpa upp sig till den rätta trosnivån och bli stark och komma forsande som en pansarbåt. Utan det handlar om att i all ödmjukhet lära känna Gud och förstå hans vägar. Och på det sättet kunna inspireras av hans nåd, så att hans nåd får regera oss och inte någon sorts makt med fruktan som motsvarighet i vårt inre.
utan nåd och tacksamhet istället för övermakt och fruktan. Vi läser lite vidare. Den som äter må inte förakta den som inte äter. Ej heller må den som inte äter döma den som äter, till Gud har upptagit honom. Och vem är du som dömer en annans tjänare? Och så utvecklar Paulus det här lite grann om att döma varandra, för att vi har olika visshet och olika övertygelser inombords. Och så drar han den slutsatsen att det är mycket viktigare att vi alla är trogna emot det som är vår inre övertygelse än att vi alla beter oss exakt lika. Tjugoandra och tjugotredje verserna kommer som en kulmen på det här. Den tro du har må du ha för dig själv inför Gud. Salig är den som icke måste döma sig själv när det gäller något som han har prövat vara rätt. Men om någon hyser betänkligheter och likväl äter, då är han dömd. Eftersom det inte sker av tro, ty allt som inte sker av tro, det är synd. Och den där sista versen, den sätter ju skräck i folk ibland. Allt som inte sker av tro är synd. Hjälp, jag är lite tvivlande här, då räcker jag inte, då är jag en syndare, då är jag förkastad. Nej, det är inte det Paulus menar. Utan han menar så här att i församlingen finns det säkert somliga som är så förtrogna med Gud och så pass, vad ska vi säga, regerade av honom, att de vet att de får lov att äta den här maten. Men de andra som inte är lika säkra i sitt inre, de ska inte äta maten. Därför det är ett lagiskt beteende. Jag gör en sak därför att jag har sett ett mönster. Jag har sett andra handla på ett visst sätt. Man måste invänta samvetets bekräftelse innan man börjar göra någonting. Och det är viktigare att den som är osäker äter morötter tills han blir säker än att han äter kött bara därför att han ser Paulus göra det. Det här är ett tema som Paulus ägnar en hel del uppmärksamhet åt när det gäller församlingen i Korint, där man i all sin så kallade andlighet tydligen var ganska lagiska när det gäller olika former av handlingsmönster och grupptryck. Utan är mitt samvete osäkert, så är det tro i mitt liv att jag handlar efter det lilla mått av ljus jag har och varken gör mer eller mindre. Ju mer upplyst mitt samvete är, desto mer är det tro att jag handlar efter det som Gud har gett mig i mitt samvete. Tro är inte att göra som Paulus. Tro är inte att göra som Apollos. Tro är inte att göra som Petrus, inte ens att göra som Jesus. Tro är att leva utifrån sitt rengjorda samvete så långt det har mognat i både insikt och påverkbarhet ifrån Guds sida. Och nu ska vi titta lite grann på vad Paulus har att skriva till vännerna i Korint om det här. Första Korintierbrevet 10. Där vi kan börja läsa i 19 versen. Vad vill jag då säga härmed? Månne att avguda och förkött är någonting, eller att en avgud är någonting? Nej, det vill jag säga, att vad hedningarna offrar, det offrar de åt onda andar och inte åt Gud. Och jag vill inte att ni ska ha någon gemenskap med de onda andarna. Vilket alltså betyder, ni ska inte äta den här maten i templen. Där får ni inte vara. Ni får inte delta i gudstjänster och äta det här köttet. Ni kan inte dricka Herrens kalk och tillika onda andars kalk. Ni kan inte ha del i Herrens bord och tillika i onda andars bord. Eller vill vi reta Herren, är då vi starkare än han. Allt är lovligt, ja, men inte allt är nyttigt. Allt är lovligt, ja, men inte allt uppbygger. Ingen söker sitt eget bästa, utan en var den andres. Allt som säljs i köttboden må ni äta. Ni behöver inte för samvetets skull göra någon undersökning därom, ty jorden är Herrens och allt vad därpå är.
Om någon av dem som inte är troende bjuder er till sig och ni vill gå till honom, så må ni äta av allt som sätts fram åt er. Ni behöver inte för samvetets skull göra någon undersökning därom. Men om någon då säger till er: detta är offerkött, så ska ni avhålla ifrån att äta, för den mans skull som gav saken till känna och för samvetets skull. Jag menar inte ditt eget samvete utan den andres. Ty varför skulle jag låta min frihet dömas av en annan samvete? Om jag äter därav med tacksägelse, varför skulle jag då bli smädad för det som jag tackar Gud för? Alltså, vare sig ni äter eller dricker eller vad helst annat ni gör, så gör allt till Guds ära. Bli inte för någon till en stötesten, varken för judar eller för greker eller för Guds församling. Var så som jag, som i alla stycken fogar mig efter alla och inte söker min egen nytta, utan det är mångas, för att det ska bli frälsta. Var ni mina efterföljare som jag är Kristi. Vad är det nu Paulus säger här? Jo, alltså, vi konstaterar nyss, vi äter inte det här köttet i templen. Där går gränsen. Men hemma, gärna. Och utan att det finns någon VDN-deklaration av något slag, var djuret är slaktat eller inte. Det behöver vi inte ta reda på. Ty jorden är Herrens och allt vad därpå är. Men så skissar Paulus den situationen att vi antar att vi kommer hem till någon. Och här serveras nu härliga biffstekar med bearnaisesås och den juligaste, sprödaste pommes frites och en härlig sallad, och man riktigt känner hur saliven rinner till. Och alla hugger in på maten med god aptit, och så plötsligt så kommer det någon festförstörare och säger det att det här är offerkött. Ja, säger Paulus. Då slutar jag äta. Och då tänker vi genast, ja. Han är i alla fall rädd för att det var offerkött och att Gud skulle ta illa upp. Nej, inte alls. Han säger, jag kan för mitt samvete skull äta hur mycket som helst. Jag gör det inte för mitt samvete utan för hans som sa det. Det är att han är osäker. Det är därför han säger det. Han är lite osäker i sitt inre på om han verkligen får äta detta. Och därför så signalerar han och säger, ja men detta är ju offerkött. Ja, då säger Paulus, då är det så viktigt att han slutar att äta. Att han inte handlar mot sitt osäkra samvete. Och för att inte han ska känna sig pressad att äta, så lägger jag ner kniv och gaffel av omsorg om honom. För så viktigt är det att vi lever i överensstämmelse med den mognad våra samveten har fått. Gör vi inte det, kan våra samveten inte mogna till ytterligare trygghet i Gud. Vi kommer inte att kunna växa i tro om vi av grupptryck på olika sätt pressas in i kristna beteenden, hur andliga de än må se ut. Därför att då trampar vi på nytt på våra samveten och kan inte mogna vidare. Så för hans skull lägger jag ner kniv och gaffel, säger Paulus. Var så som jag, som är som alla för att vinna några. Och det handlar alltså inte om att han är som en kameleont på ett spräckligt täcke, utan han har råd att avstå från sin egen bekvämlighet för att inte tvinga eller pressa någon. För Gud tvingar och pressar inte oss. Gud regerar inte med makt och Gud regerar inte med grupptryck. Utan han regerar med nåd. Men nu vi ska gå till 8:e kapitlet i första Korinthierbrevet. För där kommer det budskap som finns liksom tillspetsat till den 12:e versen vi läste nyss. Och för att vi ska få sammanhanget klart för oss måste vi läsa från 4:e versen till och med 13:e. Vad alltså angår ätandet av kött från avgudaoffer, så säger jag detta. Vi vet visserligen att ingen avgud finns till i världen och att det inte finns mer än en enda gud. Ty om också några så kallade gudar skulle finnas, vare sig i himlen eller på jorden, och det finns ju många gudar och många herrar, så finns dock för oss allenast en enda gud. Fadern av vilken allt är och till vilken vi själva är. Och en enda herre, Jesus Kristus, genom vilken allt är och genom vilken vi själva är. Dock inte alla har denna kunskap. Utan somliga som ännu är vana att alltjämt tänka på avguden äter köttet såsom avguda och för kött. Och eftersom deras samvete är svagt, blir det härigenom befläckat. Men maten ska inte avgöra vår ställning till Gud.
Avhåller vi oss från att äta så blir vi inte därigenom sämre. Äter vi så blir vi inte därigenom bättre. Se likväl till att denna er frihet inte till äventyrs blir en stötesten för de svaga. Ty om någon får se dig som har runt fått kunskap ligga till bords i ett avgudahus, ska du inte hans samvete om han är svag därav bliva uppbyggt på det sätt att han äter köttet från avgudaoffer. Genom din kunskap går ju då den svage förlorad. Han, din broder som Kristus har lidit döden för. Om ni på sådant sätt syndar mot bröderna och sårar deras svaga samveten, då syndar ni mot Kristus själv. Därför om maten kan bli min broder till fall, så vill jag sannerligen hellre för alltid avstå från att äta kött på det att jag inte må bli min broder till fall. Och nu tror jag att ni har kommit så pass långt i den här tankekedjan att ni förstår vad det handlar om. Men det jag är ute efter nu, det är detta med ett svagt, ett osäkert samvete och uttrycket ett sårat samvete. Ett sårat samvete. Om ni på sådant sätt syndar mot bröderna och sårar deras svaga samvete. Därför att mycket, mycket själavård handlar om att vi träffar människor med svaga och sårade samveten. Hur blir människornas samveten här sårade? Jo, genom att de med grupptryck blir pressade in i beteenden som inte har vuxit fram inifrån och som inte är naturliga, som man alltså egentligen inte själv har valt. En mycket vanlig orsak när man möter människor med djupt sårade samveten, det är att det i barnets uppväxtmiljö har funnits auktoritära faktorer. Den starkaste auktoritära faktorn är en förälder som styrt och ägt sitt barn genom självömkan. Efter min erfarenhet finns det ingenting som gör sönder ett samvete som det. Men också dominans och brutalitet. Allt som har ett auktoritärt väsende över sig och som handlar om att äga och dominera och därigenom styra och behärska. Allt detta är faktorer som sårar en människas samvete. Alltså att när man har blivit ägd med förkastelse som instrument blir samvetet sårat och osäkert. Och vi möter då människor som inte kan, inte vill eller inte vågar öppna sig, relatera sig, vara på samma nivå. Ingå förtroendefulla relationer. Utan på något sätt får vi då en människa som skärmar av sig. Kanske själva söker makt. Eller själva försöker äga och behärska sin omgivning. Men där man liksom känner denna människas innersta är oåtkomligt. Avskärmat. Det är en ensam person. Och det kan vara en uppgift som kräver mycket tålamod att lära en sån människa att leva utifrån sitt samvete. För eftersom det är sårat och osäkert, så är en sån människa alltid på jakt efter yttre handlingsmönster. Han vill så att säga datorisera hela livet och hela världen. Därför att då vet man hur det funkar. Samvetet är inte mycket att bygga på, för det är så trasigt och osäkert. Det ger så vaga och motsägelsefulla signaler många gånger. Och känns ofta så djupt anklagat och förvirrat. Fasta besked ska det vara. Hur gör man? Men även om det kan vara en långvarig och tålamodsbehövande, jag säger inte prövande utan behövande process,
att hjälpa en sån människa att avveckla sina yttre handlingsmönster och därmed sitt rollspeleri. Därför att yttre handlingsmönster leder bara till rollspeleri. Äktheten kan bara komma inifrån. Och så att våga börja handla så långt ens samvete liksom ändå kan ge signaler och utvisa. Att få en avvecklingsplan för det yttre beteendet och få börja ta samvetet i bruk och lära sig att leva utifrån det. Man behöver undervisa om kanal 3. Lära en människa att ta vara på signalerna från omgivningen och om omgivningen. Lära en person vågspelet att våga förtro sig åt personer som är förtroendevärda och så vidare. Så att de undan får så att säga lära sig och vänja sig vid att leva efter sitt samvete så långt samvetets säkerhet bär. Undan för undan växer det och hela tiden får vi söka kontakt med Gud. Och hela tiden ligger i detta att man lär känna Gud allt mer och mer. Ge ut efter att veta vem han är så att samvetet också kan mogna och stärkas. Det är en process på flera plan. Både i det mellanmänskliga och i Guds relation. Man får se en avskärmad, kanske gränspsykotisk människa med ett djupt sårat samvete få träda ut ur sin anonymitet och sitt främlingskap för sig själv och för världen och för alla sina yttre beteenden och handlingsmönster och så att säga förvandlas till den genuina varelse han är genom att han får börja leva utifrån samvetet och bli mer och mer äkta. Det är ljuvligt. Men som sagt, tid tar det. Jag vet inga genvägar. I sammanhanget ska vi gå in på någonting som psykologer kallar för dubbla budskap. För många år sedan fanns det en billig slag med refrängen att din mun säger nej, nej, men dina ögon säger ja. Och det är ju ett dubbelt budskap. Vilket är det nu som gäller? Ibland kan vi strö dubbla budskap omkring oss när vi lovar runt och håller tunt. Men egentligen är det varken det ena eller det andra vi menar på djupet när vi talar om ett dubbelt budskap. Utan det är så här att på kanal 1 och 2 kan vi förställa oss men på 3:an kan vi inte förställa oss. Och i det ögonblick vi börjar förställa oss så sprider vi därför automatiskt dubbla budskap. 1:an och 2:an kommer med ett budskap och 3:an med ett annat. Så därför så kan man kanske man ser en vänlig och till synes intresserad människa men man upplever någon sorts ångest eller skräck på kanal 3. Det är ett dubbelt budskap. Nåd och kärlek på kanal 1 och 2. Och förkastelse på kanal 3. Det är så att säga den vanligaste utformningen av ett dubbelt budskap. Och då måste vi förstå så här. Att det lilla barnet är mycket känsligare på kanal 3 än på 1:an och 2:an. Det tar tid innan ett barn lär sig att se och rikta blick. Och höra och analysera ord och förstå meningar och begrepp och sammanhang och tänka logiskt och alltihopa det här, det tar tid. Men från första stund de ligger där i korgen så nog känner de på 3:an. Visst, var en som har haft egna ungar och vet att när allting ramlar ihop, när takkronan ramlar ner och räkningarna ramlar in och man själv är arg och sur och vred och går bärsäka gång i ett annat rum så börjar plötsligt ungen att skrika. Och man tänker, ska nu ungen börja skrika också? Är det ingen hejd på allt elände? Jo visst, men han känner att du mår pyton. Och så skriker han. För han är känslig på kanal 3. Han förstår inte att du inte är arg på honom. Utan du är ilsk och lömsk och besviken i största allmänhet. Han bara känner att nu kommer det förkastelse på gång här. Och han vet inte ens vad förkastelse är, men han mår inte bra. Det här, det för nu med sig att
Barnen, det lilla barnet, är väldigt känsligt för, vad ska jag säga, föräldragenerationens förkastelseproblem. Och det behöver inte alls vara så att föräldrarna förkastar barnet. Jag tror egentligen att det är ganska få föräldrar som förkastar sina barn. Mycket färre än vi tror. Det kan man ju se i de sammanhang där det blir vårdnadsärenden. Och det blir tal om att beröva kanske också socialt väldigt försumliga föräldrar vårdnaden om barnen. Det är alltid en oerhört smärtsam sak. Det är få föräldrar, tror jag, som förkastar sina barn egentligen. Men det barnet känner är föräldrarnas förkastelse av sig själva och varandra. För barnet vet inte vem förkastelsen är riktad till. De bara känner det förkastelse på gång här. Och i regel tar man åt sig och kanske gör det i onödan. Och går ut kanske i livet med den vissheten att jag var inte älskad som barn. Och det är klart att att om föräldrarna själva brottas med mycket förkastelseproblematik både inbördes och inom sig själva, så blir deras förmåga att så att säga ha den här varma och omslutande miljön för barnet, den blir kanske begränsad. Men jag har ett intryck av att mycket som uppfattas som föräldrarnas förkastelse av barnen, som i barnens ögon uppfattas som föräldrarnas förkastelse av barn, är egentligen föräldrarnas förkastelse av sig själva och varandra. Men barnen tar åt sig på köpet. I vilket fall? När ett sådant barn växer upp kanske redan med en grund av förkastelseupplevelse i sitt liv från första spädaste barndom. Och blir vuxen nog att se sina föräldrar, förstå deras handlingar, se vad de gör och tänka och bearbeta, så får man en annan bild. Man ser kanske då en mamma som gör allt för att barnen ska ha det bra. Gör allt för att det ska vara hela rena kläder, snyggt och prydligt städat och servar hela familjen kanske både till mått och övermått. Inte minst därför att hon har så mycket förkastelse inom sig att om hon inte sköter hemmet perfekt så är hon ingen bra husmor. Och då uppstår ett tillstånd av förvirring för barnet. Här är nu en människa som har grundlagt en förkastelseupplevelse i mitt liv. Och när jag sen ser på den människan och börjar tänka på hur den människan handlar och arbetar, så verkar det ju istället som jag var väldigt älskad. Vilket är jag? Är jag älskad eller är jag inte älskad? Och sen kan man gå ut i livet och grubbla till döds på den här frågan. Just därför att trean börjar fungera före ettan och tvåan. Slutresultatet i dessa människors liv blir väldigt ofta att de lägger lock på sitt samvete. Man gör vad man kan för att stänga av samvetet, för det är samvetet som innehåller de smärtsamma signalerna. Och då går livet mycket lättare så länge man är barn, men blir mycket svårare när man blir vuxen. Och det typiska är att när dessa människor kommer upp i tonåren så börjar kriserna. Därför att man då saknar relationsinstrumentet. Det med vilket man knyter kontakter. Det med vilket man så att säga börjar relatera sig till en livspartner. Dessa människor menar nästan alltid, eller ja, vi kan säga i praktiken alltid, att Gud är en Gud som ger dubbla budskap. De här människorna får det jättetrassligt med det här med lagen och nåden. Och deras gudsbild blir nästan alltid den här. Gud säger att han älskar mig, men i praktiken gör han det inte. Man måste ofta hålla ganska mycket bibelstudier med såna här människor. För att förklara för dem att Gud är en. Han är verkligen en och inte två. Han är ingen dubbelnatur.
Ofta får man förklara det här med ett skadat samvete. Börja be till Gud över den människans samvete så mycket han nu vågar sträcka sig mot Gud. Vi kan inte pressa honom förrän han börjar förstå att Gud verkligen är en och inte två. Man kan inte börja be på ett tidigt stadium med en sån här människa. Men när det börjar öppnas att man kan be med en sån människa, så kan man börja bedja att samvetet ska få uppleva ett helande. Och att den personen ska våga börja ta sitt samvete i bruk. Man får undervisa om kanal 3. Uppmuntra till att känna efter i olika relationer. Uppmuntra till att våga handla utifrån det som känns äkta i det inre. Och så kommer hela den process då personens inneboende förkastelseupplevelser kommer till synes och får lämnas till Herren steg för steg. Också detta är ett arbete som kräver mycket tid och tålamod. Och när man jobbar med människor i den här situationen så upptäcker man att det är ju genom kanal 3 som vi lär oss vad orden betyder. En människa som har stängt av kanal 3 på ett tidigt stadium. För honom är ordet kärlek egentligen nonsens. Möjligen betyder det sexuellt umgänge. Men om det kan betyda någonting i övrigt är väldigt dunkelt. Därför vet man aldrig upplevt realiteten bakom ordet. Och mängder av sådana ord upptäcker man snabbt. Betyder ingenting för dessa människor. Det försvårar kommunikationen väldigt mycket. Kärlek, förlåtelse, ömhet, glädje betyder antingen ingenting eller helt andra saker mot vad det gör för en människa som lever i en normal relation med Gud och människor. Det där måste man vara på sin vakt emot när man ska hjälpa dessa människor. Ibland får man sitta ständigt och kontrollera, vad menar du med detta ordet? Och vad menar du med detta ordet? Så vi liksom inte pratar förbi varandra. Utan att vi kan finna vägar till att på nytt våga ta samvetet i bruk. Och leva efter det. Det rengjorda, det helade, det stärkta samvetet genom Guds ande.